Hej. Vad heter du? Alexandra Olofsdotter. Alexandra Olofsdotter? Ja. Och kommer från? Jag är född i Stockholm, men jag bor i Umeå just nu. Inte från Island. Och vilken låt har du strategiskt då valt idag? Det är ju det som är grejen. Jag har inte valt en poplåt då. För att jag har varit hes nu några veckor. Så då tänkte jag, då väljer jag en låt som passar det. Så jag har valt Black Velvet. Black Velvet? Det var ju fräscht. Mississippi in the middle of a dry spell. Jimmy Rogers on a victory lap high. Mama's dancing with a baby on her shoulder. The sun is setting like molasses in the sky. The boy could sing and knew how to move everything. Always wanted more. He'll leave you longing for black velvet and the little boy's smile. Black velvet with that slow southern style. A new religion that'll bring you on to your knees. Black velvet, if you please. Alexandra, om man går ut på scenen så handlar det om att ge någonting till publiken. Du har ett enda ansiktsuttryck när du sjunger. Okay. Det är precis som Alexander, sur face hela tiden. Sorry. Förlåt, jag var tvungen. Ja, jag blev inte glad av att titta på dig. Nej, förlåt. Okay, ja. Jag tror nästa gång så ska du bara gå upp och sjunga. Inte ha en plan med hur du ska vinna folks hjärtan. Nej, sant. Det här är inte en försäljningsgrej. Liksom, du ska inte, liksom. Och ibland kan man ta med sig sitt jobb och det andra man gör. Musik har ju mycket med känslor att göra. Liksom. Du sjunger absolut inte dåligt. Du gör absolut inte. Så att för mig får ett nej. Det är inte närheten av att sjunga som en Beyoncé. Det är sanningen. Mm. Fortsätt med hamburgarna. Jag ska göra det. Tack så bra. Tack ändå. Tack. Hej då. Hej då. Hej då.